Karl Sandberg som var den sista stataren på Nydala herrgård kom hit 1902. En statare var en lantarbetare som fick en stor del av sin lön i natura och han anställdes i regel på ett ettårigt kontrakt. Under den sista veckan i oktober, den så kallade slankveckan var det möjligt för statare att flytta och söka anställning vid andra gods. Men Karl Sandberg stannade på Nydala i 34 år. Här ser vi Karl längst till höger med hustrun Kristina sittande framför. Längst till vänster står sonen Oscar med sin hustru Ruth sittande med dottern Margit i knät. I mitten längst bak står Karls dotter Hanna. 1936 fick Karl Sandberg och hans hustru Kungliga Patriotiska Sällskapets medalj. Ett vackert programblad är sparat från utdelningen som skedde i Nydala kyrka. Statarsystemet avskaffades 1945, och nio år senare, 1954 fick Karl hälsa på kung Gustav VI Adolf under dennes eriksgata i Småland.